Okej, då ska jag försöka prata högt, för jag brukar alltid mumla när jag pratar på film. Men då ska jag alltså försöka gå igenom grunderna. Och jag tänkte att jag börjar med hur man blandar färg. Vad man behöver är akrylfärg. Och så behöver man någonting som kallas för pouring medium. Och det här är någonting, det här är en högst ovetenskaplig vetenskap. Det här experimenterar folk hejvilt med. Så jag går bara igenom den lösningen som jag har gjort. Och sen lägger jag lite tips om länkar under videon så att ni kan titta hur andra har gjort och vad de blandar med. Det jag använder är någonting som kallas för Floetrol. Och det här är en europeisk variant av Floetrol. När du tittar på video så pratar de oftast om amerikansk Floetrol. Och det är inte riktigt samma sak. Det gör samma jobb, men det har inte riktigt samma egenskaper. Den här heter Ovatrol, Floetrol. Och jag lägger länk under videon till var man kan köpa den någonstans. Det jag också har i den här blandningen är någonting som heter Liquitex Acrylic Medium. Det är ett pouring medium heter det. Och jag lägger i en skvätt av det ihop med Floetrol. Floetrol och Liquitex. Och så har jag ett pouring medium då som jag har blandat ihop. Liquitex agerar som bindning. Ovatrol, Floetrol spär ut och håller färgen flytande längre. Så vad jag gör är, och det här är återigen högst ovetenskapligt. Jag brukar köra en del färg, en del av min blandning då. Och tror jag gör så här. Nej, det gjorde jag inte alls. Så. Så att, ja, då har jag lagt lite i botten här. Och sen häller jag på ungefär lika mycket pouring medium. Så att det är en del färg, en del pouring medium. Sådär. Ser det ut. Jag vet inte om det syns. Jag håller upp om utifall att. Sen använder jag mig av en gammal hederlig glasspinne och så rör jag om. Och än så länge ser en ganska tjock, vad ska man säga, en ganska tjock färg. Alltså grejen är att man måste göra den så rinnig som möjligt. Och det finns lite olika skolor för det. Som med allt annat här i världen. Jag gillar när det är väldigt rinnigt. På det sättet som jag jobbar på. Det finns andra tekniker. Där man behöver ha lite tjockare färg. Men vad man behöver göra är. Spä ut det med vatten. Så. Här har jag då blandat ihop mitt pouring medium med min akrylfärg. Och det är en tjock massa. Herregud, jag vet inte vad det heter ens. Men det är alldeles för tjockt i alla fall. Och här kommer nästa ovetenskapliga del. Och det är att pytsa i lite vatten i taget. Och man måste röra om ordentligt och se till att man får upp all färg från botten och från sidorna. Jag kan tycka att det är lite mysigt att sitta och blanda färg. Jag blandar dessutom egna färger så att jag har, ja, när jag hade tagit den här så kanske jag hade haft i en liten klick orange eller gult eller något för att sätta lite fart på den här färgen. Men nu vill jag inte krångla till det för mycket, men bara för, så att ni vet att ni har den möjligheten att när man håller på med det här så kan man sitta och mysa och ta fram egna nyanser. Man måste inte hålla sig till det som är i tuberna som man köper. Färgerna som jag mest använder mig av,
det är såna här ganska lättflytande, jag tror att de heter medium eller någonting sånt där, eller den här heter ingenting kanske. Men det finns ju akrylfärg som är på små tuber och lite trögare, och jag har inte provat med sådana, men jag känner att det borde funka. Man får bara använda sig av mer pouring medium då, misstänker jag. Det funkar nog inte med 50-50 då, men det får man testa sig fram lite. Det här är fortfarande för tjockt för mig, så lite mer vatten. Nu, alltså det jag liksom ser och det jag känner, det är när jag håller upp, jag lyfter upp färgen med glasspinnen och sen så låter jag den rinna ner. Tricket är att färgen ska rinna av glasspinnen och sen ska den inte skapa en liten hög. Så att säga, färgen landar liksom ovanpå och skapar en liten kulle. Jag vill, när jag håller upp den högt, då vill jag att den ska skapa ett litet hål och så ska den fortsätta som en liten vortex. Och det är fortfarande lite för tjockt, det blir fortfarande lite. Men nu kan jag inte drutta i så där mycket, så nu får jag ta lite vatten i taget, för det går rätt fort när man har vatten i. Det blir tunt rätt fort. Nu ska vi se. Ja, men det här blir nog bra. Ska vi se om det går att se. Håller jag den rätt? Utan det här är högst ohjälpsamt kanske. Men det ska rinna av smidigt. Och det ska bli ett litet hål när jag häller den. Det får inte bli en hög, då är färgen för tjock för mig. Grejen är att när man blandar såna här färger så ska liksom inte, de får liksom inte skilja sig i tjocklek eller får och får. Det är inte hela världen. Någon kan vara lite för tjock eller för, men det, man märker snart att det enklaste är om alla har samma rinnighet eller tjocklek beroende på vilket man tycker känner passar bäst. Och när de har samma konsistens, det är ordet. När de har samma konsistens, då funkar det mycket, mycket bättre. Så man utvecklar en slags känsla. Ju mer man blandar, desto mer känner man, aha, ja, nej men, nu behöver jag så här mycket, nu vet jag att det är så här mycket kvar. Och det går dessutom åt olika mycket, men gud, olika mycket vatten för olika färgsorter. Så att den här till exempel kunde jag sprutta i rätt mycket vatten. Men något annat varumärke hade jag kanske behövt mycket mindre vatten, för den är mycket lösare i konsistensen från början. Så det får man, det är därför jag liksom inte säger du ska ha exakt så här mycket vatten i, för det stämmer inte, för beroende på vilken färgsort du använder av. Vad du är ute efter är samma konsistens på alla färgerna. Sen är det som så att när man målar, när man använder sig av den här tekniken, så ska man helst blanda olika varumärken. Det är en kemisk reaktion som man är ute efter. Och det är bra om det är olika varumärken, för då reagerar de mot varandra. Är det samma på allihopa, då tenderar de att blanda sig istället för att skapa reaktioner. Så det kan ju vara ett bra tips, att blanda, köp många olika varumärken. Du behöver inte köpa så många olika färger, du kan ju som sagt blanda färger själv. Men det är bra att ha fler än ett varumärke på hyllan. Sen när det gäller förvaring så kan man använda sig som jag har gjort här. Man blandar i en mugg och sen så tar man en större mugg och trycker på. Och det här kan stå sig jättelänge. Det fungerar, alltså jag trodde det knappt själv, men
det här fungerar jättebra. Det här, man kan förvara det så här och färgen funkar länge. Liksom. Så man behöver inte oroa sig om man har gjort för mycket färg eller så. Det går alltid att förvara den. Liksom. Sen har jag börjat införskaffa olika flaskor som jag har färg. Här kan man också se, eller det är inte nu längre när jag skakar om. Jag tänkte man kunde se hur löst den är färgen. Men så olika såna här spruttflaskor som man kan ha och förvara det ännu längre i. Helst vill man ju, jag är så snål, så helst vill jag ju göra så nära som möjligt, så på pricken som möjligt. Men det går inte, det blir alltid slattar över och de vill jag använda, så att då är det bra att ha massa flaskor. Sen när man gör de här, jag ska visa sen hur man gör en teckning från grunden, men jag ville bara visa de tekniska förutsättningarna. Då använder man sig oftast av en grundfärg för att färgen ska kunna flyta liksom på, flyta ut bättre. Och det blir väldigt dyrt väldigt fort om man skulle använda sig av vanlig akrylfärg. Så jag använder vanlig väggfärg som jag köpt på Bauhaus faktiskt. Och fick hemlevererat till dörren, så det kan ju vara tips om man inte vill gå och konka på färgburkar. Jag köpte fel, jag köpte inte kritvitt utan det blev antikvitt. Så jag var skitsur först, men jag har nog insett att det var nog rätt. Det var ett bra felköp, för jag tycker det blev rätt snyggt. Så ja, och sen som sagt var jag är snål, så man använder det man har köpt, så är det bara punkt slut. Och den här väggfärgen då blandar man precis som den här vanliga färgen med Floatrol och med Liquitex. Men för väggfärgen, för grundfärgen så att säga som ligger på teckningen, så kör vi dubbelt så mycket. Så det är två delar pouring medium och en del färg. Två delar pouring medium och en del färg. På vanliga färger så är det en del färg, en del pouring medium. Så det, jag dubblar för att dryga ut den färgen, bakgrundsfärgen, lite till, lite extra. För den behöver inte vara så, vad ska man säga, tät i pigmentet så som den här blir. Sen har jag även vatten när jag blandar bakgrundsfärgen. Jag har, man brukar kunna lägga till rätt mycket vatten. Och det är som sagt för att allting ska vara ha samma konsistens. Den ska vara precis lika lös. Den ska rinna på precis samma sätt som här. Nu är vit färg rätt svår att visa på kamera hur flytande den är. Så att jag visar inte. Jag tänker inte visa det. Men det är samma princip. När ni vet hur tjock färgen ska vara, så är det den ska vara lika tjock som de flytande färgerna. Så att det inte blir några blobbar eller konstiga saker som sabbar effekten. Ja, men då så. Då har jag preparerat här. Jag använder mig alltid av syntetiskt papper när jag jobbar. Det är dels för att jag gör saker med alkoholbläck annars. Och jag tycker, som sagt, jag är ju snål, så jag vill kunna använda det jag har när jag jobbar. Så då har jag kört på syntetiskt papper, och det är i princip plast. Det är fortfarande som papper, men det suger inte upp färger. Så det här, ska du göra det på papper, så måste du göra det på syntetiskt papper. För vanligt papper suger upp färgerna alldeles för mycket.
De flesta som jobbar med pouring medium, de kör på canvas, på träytor. Och grejen är att med den här tekniken så kan du kan göra på vad som helst, så länge det är en icke-porös yta. Du kan göra pouring på glas, du kan göra pouring på träpanor och träpaneler. Jag har sett tjejer, jätteroligt, som har gjort pouring på sina toalettlock. Jag har även sett en kvinna som jag har lagt med som tips under videon. En Melody heter hon. Hon har gjort pouring på vinylskivor. Och när jag såg det där så grämde jag mig verkligen. För att bara några veckor innan så hade jag slängt alla mina gamla vinyler. Så tänk på det, när ni har gamla saker som ligger så kan man göra pouring på dem. Man kan göra konstverk av dem med den här tekniken. Då har jag här husfärg blandat med pouring medium. Det kommer jag använda som grundfärg på en. Jag kommer visa lite olika tekniker, vad man kan göra lite snabbt. Det är väggfärg och två delar pouring medium och vatten för att göra det i rätt, för att ge det rätt konsistens. Det jag ska använda mig av nu, det är silikon. Silikon skapar en kemisk reaktion, och det man är ute efter i den här tekniken är någonting som kallas för celler. Det ser ut som celler, och det skapas för att silikonoljan i sig stöter ju så att säga bort vatten i färgen och skapar cellliknande mönster. Men sen är det även så att färgernas pigment väger olika mycket, så att när man lägger färgerna på varandra så händer saker. Det här är ju någonting som man får experimentera med. Ibland händer det skitcoola grejer och ibland ser det ut som man har grävt i rabatten lite för länge. Det blir bara ledigt och konstigt. Men beroende på vilken ordning man lägger de här färgerna så sjunker de eller stiger uppåt, liksom flyter uppåt. Och då skapas också en kemisk reaktion som skapar olika mönster. Och det är jätteroligt att experimentera med. Men, och det är också en anledning till varför jag föredrar att använda mig av syntetpapper. För det blir dyrt om man sitter och gör det på canvaset. Det finns grupper som kör scrape and pour and scrape again. Vad de gör är att de gör sin pouring, tar ett foto på den, sen skrapar de av all färg och sen så gör de om det igen. Och det är också ett sätt att träna upp sig på, så kan du ju göra om du vill jobba på en canvas eller träpanå eller dylikt, så kan du ju alltid skrapa av färgen. Du måste inte leva med det du har framför dig, utan du kan göra om det tills du får det så, där du känner det liksom i magen att det här är mer rätt. Vad man gör då är att man helt enkelt blandar i. Och det här behövs verkligen inte mycket. Man blandar i 1-2 droppar. Just den här har jag köpt på Panduro, men det finns silikon i de flesta konstnärs affärer. Så det är liksom, det kommer du inte ha problem att hitta. Sen måste man blanda i det. Och där. Ser bra ut. Man kan ibland se liksom hur silikonet simmar lite ovanpå. Det är som olja och vatten. Ursäkta att jag snörvlar, men det är allergisäsong. Ni får leva med det. Så jag börjar med då att lägga bakgrundsfärg. Och det gör man alltså för att färgerna ska kunna flyta bättre. Så att när man manipulerar det så då vill man att färgerna ska kunna röra sig. Så om ni tittar på såna här videor runt omkring för pouring så kommer ni märka att de lägger upp färg. Och sen så häller de liksom vit färg eller någon annan färg
runt om. Och det är just för att färgen ska flyta bättre och inte fastna någonstans mitt på, utan att den ska kunna, man ska kunna dra den liksom ända ut i kanterna och göra saker liksom på den. Nu när de är bredvid varandra kan man se att den inte var kritvit med bakgrundsfärg. Så, när jag har lagt på den här färgen så är det massor med luftbubblor. Och då behöver man typ en sån här. Jag har en värmepistol. Men det är väldigt många använder sig även av, ni vet, såna här små gasbrännare som man kan göra goda efterrätter med. Så att det finns på, du kan hitta en på Klasa, Klas Olsson, de finns överallt. Eller så söker du dig in på någon av de här pyssel och skapa sajterna som finns som säljer pysselgrejer. Då har de såna här värmepistoler. Och det finns säkert rekorderliga värmepistoler på Klas Olsson också för den delen. Den här tycker jag är behändig och den har fortfarande inte tänt eld på färgen. Så jag kör med den här. Nu värmer jag upp. Jag värmer inte upp utan jag kör med hetta över för att luftbubblorna ska spricka. Så det här handlar inte om att torka färgen eller så, utan det är bara för att man vill få bort luftbubblor. Och det kan bli, jag kan leva med, beroende på vad jag har tänkt mig för design, jag kan leva med en och annan luftbubbla, men det kan bli liksom fula, konstiga grejer som spricker när det torkar, så jag brukar vilja försöka få undan det. De här färgerna som jag har här, ja, jag vet inte vilket varumärke det är, men det är i alla fall olika varumärken. Jag tror det här är Amsterdam, det här är Liquitex. Och det här vet jag inte vad, den lila vet jag inte vad det är. Men jag försöker alltså blanda, jag har olika färger i olika varumärken på färgerna för att underlätta att skapa vissa kemiska reaktioner som vi pratade om förut. Det är inte silikon i de här färgerna utan det är vanliga akrylfärger som jag har blandat ut med en del färg, en del Floetrol eller en del pouring medium, min blandning av Floetrol och Liquitex, och vatten för att spä ut det för att få det så rinnigt som jag vill ha det. Jag har bara silikon i den här nya som vi gjorde nu. Om den hette Sienna, Burnt Sienna Liquitex, hur som helst. Det ska bli spännande att se hur det funkar. Så tänkte jag då först visa Jag visar swiping först. För blocket. Det är väldigt opretentiöst den här genomgången. Det märker ni kanske. Och då så lägger man olika färger bredvid varandra. Och sen så använder man sig av, ja, det här är en sönderklippt gammal teknik, där är syntetiska pappret, återigen, är snål och jag vill inte slänga så jag återanvänder på olika sätt. Ibland så gör jag en ny tavla ovanpå något gammalt och ibland så klipper jag ner och gör, skapar swiping-verktyg. Och vad jag gör är att jag lägger lite färg på. Det här. Man kan använda sig av kortleke, kartongbit, någonting med lite stadga i men som ändå liksom inte är tung eller förstör när man gör. Nu var det nog rätt mycket men det skiter vi provar. Så lägger jag det ovanpå och sen så drar jag det neråt. Och en annan sak som man behöver är hushållspapper såklart. Som ni ser så skapas det då celler, mönster här i. Och det är på grund av silikonet i den här
färgen som reagerar med de andra färgerna. Och vill man sätta lite fart på det och göra, få lite mer action, så kan man dra på lite värme. Och det här kan man ju variera in till oändlighet. Det finns ju hur mycket som helst att göra. Sen kan man använda sig av sugrör och blåsa på färgen. Och skapa fina, ganska nästan organiska som blomblad. Det kallas för Dutch pouring. Då använder man sig oftast av en hårblås. Jag tänkte jag skulle visa det på den andra här sen. Men det är samma princip, man blåser på det. Tills man känner sig nöjd. En sak som jag brukar göra som är lite kul också, det är att slå med hammare på. Nu har jag en glasskiva under, så jag vet inte hur det här kommer gå. Nu får vi se. Då kör jag lite färgprickar bara på varandra. Och på det här har jag inget silikon, utan det här kör jag bara färg på och sen med bakgrundsfärg bakom då. Och sen så dunkar vi på med hammare. Och då får man lite spaciga mönster som man kan ha mycket roligt med. Och så kan man använda sig av palettkniven och dra mönster i. Och här ser man ju hur viktigt det är med den här bakgrundsfärgen, för det skulle inte gå att dra i färgerna på det här viset annars. Och så kan man sprätta färg också. Det är jätteroligt tycker jag. Mitt golv tycker inte det är så roligt, men jag tycker det är roligt. Och sen får man inte glömma hetta för att ta bort luftbubblor. Och det blir många när man använder sig av hammaren, kan jag säga. Sen till slut då, så återigen lite samma princip. Vi ska köra, jag ska lägga en vit plupp. Här är det alltså ingen bakgrundsfärg. Men bara för att illustrera att man kan köra bara på ren bakgrund också. Jag använder lite vitt i botten så det blir lite flyt. Lite lila. Lite turkos. Och lite rött. Och sen lägger jag då den här silikonfärgen ovanpå. Och nu blir det stora hårblåsen, för nu ska vi ta i lite. Så här ser man ju väldigt tydligt hur olika samma färger blir beroende på vilken teknik man använder sig av. Den där får stå och reagera en stund. Men sen, ja, jag har gjort några blad med den här tekniken. Några löv som jag blev inspirerad av en konstnär som gjorde någonting liknande. Sådär. De här kommer jag få användning för sen, som sagt, även om jag inte gör någonting med dem. För nu är det här bara test, som ni ser. Det här är ju inte kompositioner.
Men att leka på det här viset är rätt värdefullt, för att då dyker det upp saker som man bara, jaha, nej men gud vad häftigt. Och sen så tar man det vidare. Och det är jätteviktigt att komma ihåg när man börjar. För det misstaget gjorde jag. Man försöker liksom pröva allt. Och det är jättedumt. Utan det jag insåg var, nej men vänta här nu. Nu kör jag swiping. Nu testar jag det. Och så fick det bara vara så. Och tills jag kände att nu kan jag det här. Jag kände att jag kunde få till stora celler. För det fick jag inte till i början. Jag förstod ingenting. Jag förstod inte varför det inte gick. Och det var ju för att jag hade fel konsistens på färgerna. Jag hade för mycket silikon. För lite silikon. Jag hade silikon i för många färger. Och jag har lärt mig att jag ska bara ha silikon i en färg. För sättet som jag jobbar på. Och sen så får alla andra färger vara utan. Och sen när sådana saker liksom ramlar på plats, då kan jag börja göra utflykter och köra lite Dutch pour och se, aha, händer så, och sen så utvecklar man det, och sen så kan, när man växlar emellan de här, och så kan man ju blanda också naturligtvis, men när man växlar emellan de här, då har man liksom kunskap, man känner logiken på ett helt annat sätt. Silikon har av någon anledning lite dåligt rykte. Och jag tror att det beror på att väldigt många som jobbar med pouring, de vill lägga någonting som kallas för resin på. Det är sån här genomskinlig plast, väldigt tjusigt, som de lägger över sina canvastavlor som tjocka. Men gud, vad heter det? Ja, ni får ropa på filmen och säga, det heter så här, Emma. Men det står still i huvudet. Och har man då använt sig av silikon, då finns det liksom rester av silikon i färgerna när tavlan har torkat. Och då fäster inte resin. Så jag tror att det därifrån det kom, att det är någon slags, det har blivit någon slags statusgrej att inte använda sig av silikon. Jag tycker absolut det ska göra, du ska testa. Det är inte dyrt. Det gör det hela mycket enklare att förstå processen. Så testa med silikon och sen så kan du börja experimentera att köra utan. Kom bara ihåg, det räcker med att ha silikon i en färg som du har på tavlorna. Så att du slipper göra samma misstag som jag gjorde. Sen så finns det andra saker som man kan använda sig av. Till exempel australiensisk floatroll. Den floatroll som jag använder nu till bakgrundsfärgen och till färgerna och som pouring medium. Det är en europeisk version. Det är en helt annan variant än det de använder sig av i Australien. Och den har blivit, det är lite så här enhörningsmytisk. Så att jag var så himla glad när jag fick tag på en. Och vad som det är häftigt med australiensisk floatroll är att den skapar en kemisk reaktion som är lite lik silikon, men som är liksom lite tajtare och som, ja, det är svårt att beskriva, men jag tänkte jag skulle visa om jag har någon liten där. Min gamla teckning som sagt. Och den här har jag ju som sagt och ingen, det här är det ingen silikon i. Och ni ser ju, det blir ju cellreaktioner ändå. På grund av att det är husfärg bakom. Och för att färgerna, pigmenten väger olika mycket. Så att det blir en kemisk reaktion. Och det här är ju någonting som har kommit till för att jag har lärt mig det. Utan det är ju ingenting som man liksom, eller lärt mig det, alltså det är någonting som man lär sig den hårda vägen. Jaha, man märker liksom att saker och ting händer. Och det här då är australiensisk floatroll blandat med vit färg, Amsterdam tror jag det. Jag tror inte ens jag haft vatten i, för australiensisk floatroll var så väldigt flytande så att det var verkligen inga problem. Sen om jag tar det på min swipe, så där som jag gjorde på den där. Och så drar vi den här över. Så ser ni, så får man en väldigt speciell reaktion. Det blir som ett nät
Gud, kan jag hålla upp den här till kameran? Så ni ser. Jag får väl klippa bort det om det inte syns någonting. Det blir en lite annorlunda reaktion. Men i mitt tycke jäkligt häftig då. Och det blir en helt annan karaktär. Och det är någonting som de kallar för lacing. Det är ungefär som spets. Och det kan nog ligga något i det. Jag själv associerar mer till såpbubblor. Ni vet de här när det blir så här täta såpbubblor på badvattnet. Så att det finns ju möjligheter att förändra utseendet. Det behöver inte vara. Här är samma färger, det är helt olika lux. Och man kan göra på helt olika sätt. På bara några få färger. Så mitt tips är, bemästra en teknik först. Kör en som ni känner er bekväma med. Andra jobbar väldigt mycket med tilting. De vickar på färgerna och tömmer av färger och sådär. Det jobbar inte jag med. Dels för att jag är snål som sagt. Och dels för att jag tycker om att vara lite mer hands on. Styra med händerna. Så att det beror helt och hållet på vad du själv gillar. För att det finns en slumpmässighet när man tiltar. Och de här konstnärerna som gör det är extremt imponerande, för de komponerar samtidigt som de tiltar och det händer saker. De kan ändå styra processen på ett sätt som är vansinnigt imponerande. Så att prova gärna det. Det är inte för mig, men jättecoolt när andra gör det. Så testa det också. Då ska vi se. Då tänkte jag göra en komposition. Jag ska försöka prata om vad jag gör. Men i alla fall så ni ser på ett ungefär hur jag använder mig av den här tekniken. Jag har tänkt att jag ska göra ett slags, något slags lapptäcke. Så här är det. Alltså när man planerar vad det ska bli. Det betyder inte alltid att det är det som det kommer bli. Så vi får se om jag får till det här. Jag har aldrig gjort det tidigare. Så ni får vara med under min problemlösning. Jag använder mig av swiping-tekniken. Och kör med de här färgproverna. Eller testerna som vi gjorde i förra avsnittet. Som har torkat och som jag har klippt ner i lite rätt stora swipe-lappar för att få någon slags lapptäckeskänsla. Så jag börjar med att spraya lite vatten på underlaget så pappret håller sig still när jag sitter som berget nu. Så när jag kan mäcka och ha mig så händer ingenting. Sen har jag tänkt att använda mig av det här australiensiska flowtrollet som jag pratade om istället för silikon. Och eftersom lapparna är så stora så måste jag hälla upp lite på en tallrik, så jag har preppat lite med eller ställt fram det. Jag ska ha underlagsfärg. Det här är alltså väggfärg med två delar av min pouring medium plus vatten. Jag börjar med att täcka underlaget. Alltså, hur mycket färg man ska ha, det är ju lite beroende på. Det här har jag så att säga kommit fram till. Det är lite lagom. Det gör att jag kan manipulera färgerna och jag behöver inte hälla av färger så som man ser andra många gör. Så på det här viset så har jag hittat, det här har satt sig i muskelminnet nu. Jag har hittat ett sätt att täcka den här storleken med färg genom att göra på det här viset.
Man får testa sig fram. Det är verkligen så att det finns inga magiska knappar man kan trycka på. Man måste verkligen prova och prova igen och hitta sina egna vägar när man inte får andras vägar att fungera. Men så här gör jag i alla fall. Så smetar jag ut med min älskade palettkniv. Som jag höll på att kalla för spatel igen. Jag vet inte riktigt vad det är. Någon slags temporär afasi. Den här börjar bli lite lös i skaftet. Så jag är lite nervös för att den här ska gå sönder. Jag vet inte var jag köpte den någonstans. För den här funkar jättebra. Jag har andra, men just den här har varit perfekt. Ja, nu var det inte så bra bara för det. Tanken är att det ska täcka hela och gå ut över kanterna. Ett annat tips är när jag smetat ut så här över kanterna så lämnar jag alltid täckningen. Jag lämnar den så här och den får torka så här även om det är ut över kanterna och så vidare. Och sen så pillar jag bort den. Och då är det ju färg intorkat i glaset. Och då använder man sig av vatten. Man sprayar bara vatten på den torkade färgen. Låter det stå i några minuter. Och sen så är det bara att pilla bort den. Jag brukar använda mig av den här. Men man kan ta fingrarna säkert. Eller bara gnugga med tummen. Det lossnar tämligen enkelt. Försök inte få bort den när den är torr bara. För väggfärg är inte designat så. Om det är vanlig akrylfärg, då är den lite mer gummiaktig. Och då kan man kanske pilla bort den när den är torr. Men väggfärg, den sitter som på en vägg. Då ska vi se vilka färger jag ska ha. Jag tror jag ska köra med kanske lite blått. Kanske lite orange. Det ska nog vara lite avbrytande grön kanske. Trodde jag hade någon mer rosa, men det har jag tydligen inte. Då kör vi lite rött då. Så får vi se. Jag har inte tänkt igenom det som ni märker, men jag brukar vilja köra minst tre färger. Sen har jag en liten grej att jag vill ha ännu fler färger. Och så testar jag själv mig själv. Liksom, hur många färger kan jag lägga på och komma undan med det? Det är lite så här, väldigt intern sport för mig själv. Så, jag ska ha vit. Australiensk float roll. Och jag ska ha svart. Det här är alltså australiensk float roll blandat med Amsterdam akrylfärg, ungefär 50-50. Det behövdes inget vatten i det här, upptäckte jag, för det var väldigt lösflytande. Australiens floatroll var väldigt lösflytande jämfört med den vi har tillgång till, den europeiska. Så det är ungefär 50-50. Då ska vi se. Jag har inte tänkt igenom det här. Jag hade tänkt att rutorna skulle vara kanske lite avlånga. Så där kanske. Ska jag swipa åt det här hållet? Ja, vi provar det först. Lägger lite rött där och sen såg jag att det ramlade ner något skrot. Blått.
Orange. Som sagt, jag har ingen aning om min plan funkar, men då kanske det blir något annat av det, som sagt. Så. Sen doppar jag då mitt lilla swipe-verktyg, alltså den gamla teckningen, i den här vita färgen. Australienska Floatroll. Den kallas för Cell Activator av många, så, men jag kan väl kalla den för en cellaktivator då. Så väl kul ut. Växla om lite. Ordning på färgerna. Tar hel rad med blått. Anledningen till att jag duttar sig är för att jag ska försöka få lite ränder i det. Men det hade ni säkert redan förstått. Det här vet jag inte hur jag har tänkt att swipa åt det hållet nu. Så. Ja, jag lägger lite grönt här bara så det glider ihop med det innan. Så. Tydligen hade jag något svart där. Okay. Jag ska inte mumla. Jag är så van vid att när jag pratar så pratar jag för mig själv hemma. Och då går man ju muttrar och mumlar som den käring man är. Då ska vi se. Jag tar det här. Nu kommer flaskorna vara i vägen. Så. Gick bra ändå. Då har jag dragit åt det hållet och åt det hållet, så jag tror att jag ska dra kanske något smalare åt det hållet så det verkligen blir ett litet lapptäcke. Och då tror jag att jag ska köra en svart. Eller tror jag kommer köra en svart lapp där, skaka av lite av färgen, eller av cell activator. Ibland när man slänger sig med engelska uttryck så känner man sig lite tunt. Det är ungefär som när man ska försöka vara på en vinprovning utan att låta som en idiot. Men vi kallar det för cell activator. Släpp det nu, Emma. Så. Om det inte blir någonting här så kanske jag kan dra någonting där sen. Ja. Det är en process. Jag insåg att jag glömde ta bort luftbubblorna förut. Så att
lika bra att göra det när jag kommer ihåg det. Och sen en, den tjockleken, en vit tror jag. Minsann. Jag hade tänkt att det skulle följa med färger där, men så. Ta lite orange också då, bara för det. Det är ändå i fart. Ja, som ni märker så får man köra lite problemlösning helt enkelt när man gör fel. Det kanske blev för mycket vit färg nu från flowtrollen. Då får jag lösa det sen. Ja, jag vet inte om det här var så jäkla bra idé, men in for a penny. Ska vi se, vad ska jag dra uppåt tror jag. Så. Och så är jag så vitt va. Eller jag kanske inte sa det. Men jag tänkte det i alla fall. Jag ska dra uppåt. Vingel, vingel. Ska ha jag ska ha en liten bit där och sen jag ska ta bara ingen blå färg alls. Bara försöka få till någon slags. Jag vill ha två håll. Vi får se hur jag kör en liten här i alla fall. Och sen tar vi lite grönt på den. När jag lägger swipen på så det händer ibland att jag trycker till lite om jag känner att den liksom inte så, liksom, har fått ordentlig kontakt med färgen. Men egentligen så ska man bara låta den ligga på färgen och sen så drar man den åt sidan utan att man trycker liksom på själva färghögen. Det är ju så
det är ju så små områden det handlar om. Liksom, så att om man trycker för hårt då skrapar man bort färgen hellre än att man drar den om man råkar trycka för hårt. Det där vart ju intressant. Spännande reaktion där. Det är något vi får undersöka mer än någon gång. Jag undrar om man kan göra någonting med det där. Hur som haver så ska jag göra en åt det hållet. Väldigt spännande att det liksom blir små fraktaler som undrar vad det är för kemi som drogs igång där. Ha, nu gjorde jag precis det där man inte ska göra. Jag råkade skrapa bort färg från. Bakgrunden. Så ska jag göra en stor, tror jag, åt det hållet och svart. Och jag får nog lägga rött. Och lite orange. Eller ja, det vart inte så lite, men whatever. Vad sa jag för färg? Ja, svart tror jag. Hade jag en som var på den storleken i svart? Jag kan använda andra kanten. Jag vill bara säga att det här skulle jag ju ha kunnat gjort med silikon i färgerna också. Men då hade jag antagligen använt mig av lite andra färger. För den australienska floatrollen som sagt, den skapar ett annat tajtare mönster. Så jag hade nog valt lite annorlunda. Och med förlov sagt, det är inte alls säkert att det hade blivit bättre för det, men jag väljer lite utifrån cellaktivatorn, väljer ju då lite utifrån vad det gör, liksom vad för egenskaper den har. Och just nu, eftersom det är lite nytt för mig, australiensk floatroll, så är det jag gillar att experimentera med och lära känna. Och när man upptäcker såna här saker, då undrar man, jaha, nej, men varför blir det så? Så då kommer jag göra lite tester sen och det blir likadant här. Det verkar vara någon jättecool reaktion med den röda färgen som jag måste ta reda på vad det kan bero på. Är den röda färgen lite för lös eller för lös eller lite lösare eller någonting med pigmentet och så vidare. Men det ser väldigt, jag vet inte, jag är helt kär i den där looken. Då ska vi se, då har jag ett utrymme kvar. Jag tror jag ska dra åt det här hållet. Ska jag försöka dra på ett sätt så att jag inte skrapar bort färgen. Man lär sig den hårda vägen, som fel folk brukar säga. Ska vi se hur jag kör grönt.
lite orange där. Så vill jag nog ha tillbaka lite blått där. Och lite rött. Och så. Det är lite för smal egentligen, men jag gillar när det blir såna här tjocka linjer mellan, så jag tar den. Ja, ska vi se hur jag läser när jag lyfter upp den då. Håll tummarna. Alltså det där blir lite coolt när man gör så. Jag gör det på fler sätt. Ska jag ändå fixa någonting så. Cool. Nu vart ju de där mycket roligare än resten. Men så är det när man håller på. Ja. Tänk om man kunde... Rita, alltså, nej, det vill man ju inte alls. Rita efter facit, det går ju inte. Det skulle ju bli så, det skulle bli vansinnigt tråkigt. Så det är bra att man blir överraskad och inser sina begränsningar. Ja. Sen är det alltid lika spännande att se hur sjutton färgerna blir när de torkar. För att dels så blir det alltid mörkare än vad jag tror. Men vissa fabrikat blir ju, ja, de blir ungefär samma. Eftersom jag har blandat färgerna med sån här... pouring medium, mitt pouring medium. Det spär ju ut färgerna, så det är ju bara naturligt att det ser lite ljusare ut innan. Så att en del färger mörknar, det fattar jag. Men att andra färger inte mörknar, det fattar jag inte. Så att jag har mycket kvar att lära. Jag är verkligen inte expert på något vis. Ja, som ni ser så vill jag inte kasta de här fina dropparna, så att jag försöker få tillbaka dem i burken. Lite svinn får man räkna med, men det ska vara så lite som möjligt. Vilket påminner mig om en sak som är jättebra nu för tiden, det är att akrylfärger inte är giftiga generellt sett när man köper dem. Man kanske använder sig av något specialmärke eller sådär som man behöver vara försiktig med. Men det är inte hela världen om någonting råkar hamna i avloppet. Sättet jag håller rent är att jag har en hink med vatten. Som jag lägger flaskor och burkar och allting i. Så att det är väldigt, väldigt, väldigt utspätt. Det får ligga där och sen så... diska ur dem i den hinken och sen så häller jag av det vattnet i avloppet. Och eftersom det inte är giftigt, det är inte miljöfarligt på något vis, så är det okej. Okay. Det som kan vara problem, det är om man skulle ställa sig och göra rent saker under en rinnande kran, så kan det ramla ner färgkluttar i rören. Och då blir det dyrt, hörni, för att då får ni ringa rörmokaren lite för ofta. När färgen torkar och ligger kvar i rören. Så att det vill ni undvika. Så ha en hink vatten där ni stoppar grejerna i. Och sen så kan det ligga där tills ni har tid. Och sen så är det bara att göra rent det. Det är väldigt enkelt att göra rent det. När man har färgrester generellt sett över. Alltså jag kan inte använda det av någon anledning, så kanske jag inte kan använda det.
Då brukar jag ställa dem i en mugg. Jag har pappmuggar som jag använder för det. Och då får den stå och torka helt enkelt. Och sen så slänger jag den i hushållssoporna. Plasten, ja, det känns ju sådär. Nu är jag ursäktad, jag gör ju konst av det här. Tanken är ju inte att det här ska liksom hamna i ett naturområde och skita ner. Men det känns ändå lite sådär att man jobbar på någonting som är plast, eller som har plastmaterial i sig. Jag försöker undvika och slänga det, men det går ju inte. Alltså när man har använt en plastmugg tillräckligt många gånger, den går sönder eller färg har fastnat i den för mycket så att det flagar av så och det blir fult i färgen och så, då måste jag slänga den. Och då är det plast, och det är så roligt att det heter plaståtervinning, för det är det ju inte, utan det är ju att de bränner ju plasten sen. Och det är väl en inte helt ogiftig procedur. Det är lite sådär. Så det är också en anledning till att använda sig av såna här små flaskor så att man inte drar ner sig himla mycket såna här plastmuggar. Det här kommer jag hälla över i en liten flaska och så kommer jag sätta en tejpbit på och markera att det är silikon i. Men först hade jag tänkt att blanda i lite orange eller gult eller något i den så att den blir lite mer fart i den. Vill jag inte göra någonting här? Det känns som att den här ytan är över. Den vart inget bra där. Vad tycker ni? Ska jag ta rött där? Som jag skulle kunna höra er. Bara, tänk om någon säger nej! Eller ja, det mest troliga är väl att ingen orkar titta så här långt, så att det är skitsamma vad jag gör. Shit the same. Nu ska vi se. Lite grönt. Var för smal. Där tillräckligt bred. Kanske. Jag lägger över det vita, resterna av det vita i sin burk också. Ja, men det har varit väl lite bättre. Lite mer action. Man snör in på vissa färgkombinationer i vissa omgångar. Just nu så är jag väldigt inne. Jag är så glad att det funkar med den röda och det lite limegröngula färgen. Jag tycker det blir en häftig effekt av det just nu. Sen tröttnar jag väl på det kanske, eller snarare så snöar jag in på någon annan färgkombination så småningom. Det här blev ju också lite konstigt. Borde jag göra något där? Eller, den här kanten här, hörni. Kan man visa den? Det är den där liksom fraktaler. Nu siktar jag, ingen aning. Det blir liksom multifärgad liten rad där ovanför det svarta. Undrar vad det kan bero på. Hur som helst. Jag väntar tills den här är torkad, så ska jag ta ett kort på den och lägga upp också så ni kan få se det ihop. För att det är en sak att se det när det är blött, då är det oftast fantastiskt. Och sen när det torkar så kan det vara, det är väl snyggt, men Och jag tror att det är väldigt vanligt att folk vill ha sån här resin som jag pratar om, som jag tror heter epoxy eller epoxy på svenska eller någonting sånt där. Genomskinlig plast som man liksom häller över, så man får lite samma känsla som när det är när färgen är blöt, att alla färgerna poppar och det är blankt och fint. Som sagt, det är inte riktigt
min grej, men jag kan ju förstå att folk vill göra det. De vill återskapa den här känslan som man har när det är blött. Men jag ska lägga upp den torkade filen också sen, så ni får se den. Jag hoppas att ni har haft någon glädje av det här. Har ni orkat se det så här långt så är ni tappra. Inte tu tal om saken. Jag kommer länka den här till de som har frågor om vad jag gör eller om jag har några tips och så vidare. Och det här är de tipsen på ett ungefär som jag har. Jag är ingen lärare, jag håller själv på att experimentera. Det här är nytt för mig också, så att jag lär mig, och om ett halvår så kommer jag ha nya insikter antagligen. Och så kommer det bli för dig också. Om du kör igång och provar, så kommer du göra erfarenheter. Du kommer få muskelminne och inspiration och saker som gör att du gör lärdomar som inte jag har, till exempel. Så kanske vi kan dela dem med varann. Men som sagt, jag hoppas att det här var något så när hjälpsamt. Ha det så gott och tack för att du tittade.